Och så försöker vi nu och så försöker vi nu lägga märke till hur hunden reagerar i förhållande till den platsen som belagt igår och idag. Så vi kan ge en tillbakemelding på det efterpå. Nu ska jag börja göra en grej som jag inte har gjort förut. Som Björn sa för 14 dagar sedan att det är få som gör. Lukta på handtaget. Det är ofta säger den som har varit sist på dörren som har varit in, som har tagit i handtaget. Bra. Ta bort hunden ditt.
Bra, duktig, visa. Bra, visa. Duktig och bra. Jättebra. Duktig och jättebra. Bra, duktig. Duktig tjej. Då tar vi den. Det där är ju en jättebra grej. Den kan vi spara. Jätte, jättebra. Duktig, duktig. Den spara. Sätt. Försök att ta ett steg bakåt, Håkan. Vi ser vad som sker. Ja, jag vet. Jag skulle... Nej, den har hittat det. Svårt. Ja, men det fixar du då. Så mycket prylar du aldrig med.